Intellektuell utveckling 12. Gå på museum, utställningar och konserter för att inspireras och utveckla din estetiska förståelse. Att gå på museum, utställningar och konserter är en ovärdelig upplevelse för att inspireras och utveckla vår estetiska förståelse. Genom att utforska konstverk och musik från olika tidsperioder och kulturer kan vi lära oss att tolka och uppskatta olika konstnärliga uttryck. Vi kan utvidga vårt estetiska perspektiv, utmana våra egna preferenser och lära oss att förstå och uppskatta olika uttryckssätt. Dessa upplevelser ger oss också en djupare förståelse för historiska och kulturella sammanhang, vilket berikar vår kunskap om världen och dess kulturella mångfald. Så, ger dig själv möjligheten att gå på museum, utställningar och konserter för att berika ditt liv och utveckla din estetiska förståelse. Tack för att ni tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!